Försäkringsbranschen tillsätter nu en expertgrupp som ska ta fram förslag på hur vardagsbrott ska kunna förhindras. Den så kallade Trygghetskommissionen ska bland annat titta på polisens förmåga och rättskedjans utformning. Och det är ett känt ansikte som ska leda det här arbetet. Det är klart att om uppklarandegraden på bedrägerier och på skadegörelse ligger nere på 1%, då kan man vända på det. 99% av fallen så sker alltså ingen rättslig reaktion. Då skapar det otrygghet. Det skapar en känsla av att jag blir oskyddad. Att det här samhället inte svarar upp som jag har tänkt mig.